passar. Och vad härligt, man stängde av den lite större. Det var ju bra. Alla måste fanns. Det börjar ju på 4 valsteg runt. Vi börjar framåt i dansleken, sen går vi runt. Sen har vi släpsteg, sida, sida, 2 stycken, 2 tillbaka. Sen vänder vi på ryggen i dansleken och gör 4 ytterligare valsteg. Sen ska herrarna runt 1, 2, 3, 4. Men bara ett varv på 4 steg. Sen är det 4 valsteg runt. Sen är det av. Och sen kommer Paris sväng på 2. Mot, från, tjejen, backar, ett varv runt och tjejen runt. Hur ska ni komma ihåg det?